Jag anar dödens skugga. Jag såg min herre för första gången idag. Månen berättar mig i silverna runor om landet som mycket är. Min hand har samma blod som våren. En skrattande strimma av en skärlakans sol. Himlarna välvar sig högre och högre och ett människobarn drunknar i ändlösa dimmor. Jag vet att våra öden ligger i hopar på nornornas bord. Men ett människobarn är ingenting annat än visshet. Jag vet att icke en droppe regn sig suger i jorden som icke är skriven i de eviga tidernas bok. En skål för alla kvinnors ära. Nu känner jag hans fasta grepp om min skälvande kropp. Mitt liv var en het villa. Men ett har jag funnit och ett har jag verkligen vunnit. Vägen till landet som icke är. O härskare med kalla ögon. Jag tar emot den krona du räcker mig som böjer ned mitt huvud mot mitt hjärta. Genomborrad av ljus ska jag dö. Ett barn, en page och ett hjärtbeslut. Då jag trampat all slump med min fot ska jag leende vända mig bort från livet. Du sökte en blomma och fann en frukt. Du sökte en källa och fann ett hav. Du sökte en kvinna och fann en själ. Du är besviken. Jag vet så visst, som att solen går upp, att jag aldrig ska skåda det ändlösa ögonblick då hon står i scenen. Jag är en flamma, sökande och check. Jag är ett vatten djupt men ristigt upp till knäna. Jag är eld och vatten i ärligt sammanhang. På fria villkor.